lyssnar på Bamsepodden, världens starkaste podd. Jag heter Kalle Lind och jag har läst Bamse med viss regelbundenhet sedan 1979 och 4 års ålder. Mitt emot mig sitter Bamse-tidningens redaktörer, chefredaktör Charlotta Borelius och allt möjligt redaktör Joakim Gunnarsson. Välkomna hit. Tackar. Tack så mycket. Allt möjligt redaktör, är det en rimlig, det var lite improviserad titel? Den funkar alldeles utmärkt. Mina riktiga titlar är väl projektledare och redaktör. Ja, men i praktiken gör du allt möjligt. Ja. Ja. Charlotta, hur ser din relation ut till Bamse? Den är god. Absolut. Det känns ju lite som att vi lever ju med Bamse. Bamse är en jättestor del av ens liv när man har jobbat med Bamse så här länge. Och det har du gjort sedan 2008. Ja. Men innan dess, var du bekant med den här blå hängslebyxan? Ja, men absolut. Du har sett honom förut. Ja, läste du honom redan som barn? Böcker läste jag och såg på tv och så vidare. Men 2008 kom du från varifrån till Bamse-redaktionen? Jag var redan anställd på Egmont. Så jag hade jobbat på 2 olika titlar på Egmont. Och vad är nu Egmont? Det är förlaget som ger ut Bamse. Och då har du jobbat med andra serier eller jobbar du med... Nej, med redaktionella titlar. Som det heter. Nej, redaktionella titlar. Det var en tjejtidning som heter Julia. Och så hade jag jobbat med en Bolibompa-tidning i samarbete med SVT som fanns ett kort tag. Så. Vad innehöll det? Alltså, var det serier om den här gröna draken? Bland annat. Och lite pyssel och så. Ja, mycket pyssel och sånt. Ja. Mm. Jag försöker erinra mig den. Och nu har du jobbat med Bamse sen 08 och varit den som... Vad gör en redaktör? Ja, vi, en chefredaktör till Ja, alltså, det är ju väldigt mycket ett lagarbete. Vi gör väldigt mycket tillsammans på redaktionen. Vi är ju en ganska liten redaktion. Idag så är det Joakim och så är det Ninni som precis har börjat jobba på redaktionen. Och så är det jag. Så att vi gör ju allting från ax till limpa. Och mitt jobb är väl lite att se till att vi har god framförhållning och planera långt framåt liksom, så att vi hela tiden har material till tidningen. Men själva manusarbetet och så vidare, det gör vi ju tillsammans. Att vi ser till att vi får in synopsis och vi kommenterar synopsis tillsammans och ger författarna respons och så vidare. Och sen beställer vi ju artwork och Joakim är ju den som kommenterar artwork hela vägen fram till... Vad är artwork? Det är teckningarna. Ah, ja, men det är exakt samma sak. Ja. Okay. Ja, artwork är ju både teckning och tusch. Ja. Så. Mm. Och teckning, när du säger teckning, då är den alltså fortfarande inte riktigt färdig. Nej, då är det mer skisserna och sen så fyller man ju då i konturerna med tusch. Så ni tittar först på en otuschad version? Ja, Joakim gör det. Det här är mer Joakims bord. Så det kan precis. Mm. Tecknarna gör ju som så att först skickar de det i blyertsform. De som fortfarande gör det analogt på papper. En del skissar digitalt, men det ser ut som blyerts i alla fall. Alltså ruffa skisser, inte helt clean-up. Och sen tittar vi på dem, ser om alla pratbubblor finns med. Om figurernas mimik stämmer, om det är konsekvent från ruta till ruta så figurerna inte byter kläder till exempel. Och så ger vi den feedbacken till tecknaren som sen kör igång och tuschar serien. Antingen med gammeldags stålstift, moderna filtpennor eller helt digitalt. Vilket tar längst tid för en tecknare? Att skissa eller att tuscha? Att skissa, helt klart. Du Joakim, tillbaka till det här med relationen till Bamse. Mm. Du är inte bara Bamse-medarbetare, du har en hand i de flesta serietidningar som Egmont ger ut. Och så är du också en entusiastisk serievän. Men hur ser din relation till just Bamse ut? Ja, den är lång framförallt. Jag börjar ju... Var du med från början? Nej, men nästan känns det som. Nu när du säger det så kommer jag tänka på en grej från när jag var liten faktiskt. Jag måste läst Bamse från ungefär 79, precis som du. Och jag fick Bamses målarbok av mina föräldrar. Och jag skulle måla farmor, hennes färg på hennes kläder. Och jag ville hämta en Bamse-tidning för att hitta färgreferenser så att det skulle bli rätt. För här fick det inte bli fel. Och då säger farsan, nej, gör inte det.
Nu målar du som du vill här. För någon dag i framtiden kanske är du som får bestämma vilka färger farmor ska ha. Så jag målar hennes kläder röda istället för gröna. Vilket ju sen visade sig vara helt rätt, för att farmor hade i början av sin karriär röda kläder på 60-talet. Dessutom är det väl så att farmor i något äventyr har en syster, ja, som, ja, har röda kläder. Det stämmer. Var det du som bestämde det? Nej. Nej. Jag tänkte annars hade vi fått så fin, där slöt cirkeln. Ja, okay. Ja, nej, men faktiskt på sent 90-tal, tidigt 2000-tal började planera för en bok med Bamses veckoserier. Komplett utgåva med alla serier från Allers. Och då fick jag faktiskt bestämma att hon skulle ha såna röda kläder i första halvan av boken, för att så hade hon ju haft det från början. Mm. Så lite nördigt, men ändå, man vill ju vara trogen ursprunget. Ja, och också trogen det här barnet som en gång satt där med målarboken. Precis. Och en dag skulle nu få bestämma. Nu fick jag bestämma. Ah, vilken solskenshistoria. Mm, underbart. Ja, men då vet vi ungefär vad ni gör på redaktionen. Jag tänkte på detta, ni pratade om att ni läser manus och så, men och en del manus, gissar jag, eller manusidéer kommer från författarna själva, men ni gör också så kallade utlägg, va? Att ni vill, ni hör av er till författarna, ja, och säger, absolut, vi vill ha en serie om källkritik, om säldöd. Eller ja, det är verkligen både och. Vissa fantastiska serier kommer ju direkt ifrån författarna, att de har en idé och skickar in ett synopsis till oss. Och sen så är det ju att vi tittar, som vi hade för 2 veckor sedan ett planeringsmöte, när vi tittade på 2024. Och då tittar vi lite så här, vad händer i världen 2024? Och är det någonting vi borde ta upp och så vidare? Och sen så tittar vi också på olika figurer. Hur liksom deras förekomst i tidningen, liksom, ja, men Reinhard måste få vara med i tidningen någon gång om året och så vidare. Mm. Och då beställer vi liksom av våra författare, så här, kan du skriva en lead story med Reinhard och Bamse? Eller med Bamse och Nina Kanin? Så. Men är det så att man får feeling, så skriver jag ibland ett helt färdigt synopsis som kan gå till författarna. Ja. Och vad är ett synopsis? Det är en kortfattad sammanställning av en berättelse med vissa nyckelrepliker utsatta. Och vad är en lead story? Det är den historien som ligger först i tidningen. Som ofta är lite längre? Som ofta är lite längre och som vi oftast baserar omslaget på. Och som ofta är av lite mer äventyrlig karaktär och mindre vardagsrealistisk? Ja, oftast faktiskt. Mm. Men oftast betyder? Ja. För det mesta. För det mesta. Jag gillar upplägget att man först ska få en längre serie som man kan sugas in i. Och sen kommer lite mer snuttar mot slutet. Ja. Och så har väl egentligen Bamse-tidningskonceptet sett ut från början. Ja. Redan Rune Andreas som jobbar väl så med först en längre serie, sen ofta liksom en kort, kanske en tresidoserie med Jansson och husmusen. Lite mer komisk, lite farsartad och sen så någonting mer vardagsnära i slutet. Ja. Det finns ett nummer som är jättekonstigt, som börjar med en pusselsida. Vilket nummer är det? Oh, jag minns inte. Va? Jag önskar... Men Joakim, vet du inte det? Jag kan nästan alla nummer, men jag minns inte just vilket nummer det var. Utom just det du tog upp. Precis. Men det beror på att när man skriver en serie så anpassar man det efter höger och vänster sidor, beroende på var cliffhangern ska ligga. Och en cliffhanger är då liksom en sån här spännande ögonblick som ska få läsaren att vilja vända blad snabbt. Och förmodligen så hade Rune inga sådana på lager. Som var tvungen att inleda med en högersida som var ett pussel, och sen så fick den långa serien börja på en vänstersida sen. Mm. Men det är ett undantag. Ett undantag, och det kändes märkligt. Det är ju dåligt att ha koll. Vi har ju faktiskt bara, det finns ju bara ungefär så här 750 Bamse-tidningar. Ja, ja. Nej, men det kanske inte lyssnarna vet, men det kanske vi ska berätta. Att Jocke är ju lite känd / ökänd för att ha lite för bra koll. Ja, lite levande index. Ja. Det är lite läskigt ibland. Ja. Men väldigt bra när man jobbar på redaktionen. Ja, det måste ju... Snabbt kan plocka fram om Ninni frågade mig igår. Har någon serie där Bamse böjer ett vapen? Ja, men det är med i den här tidningen och så. Ja, och vilken tur att du fick just det här jobbet. Alltså det enda jobb där man har nytta av den här kunskapen. Precis. Ja, men vilken slump, va? Mm. Vi kan väl säga att det var att jag fick jobbet som gjorde att jag har lärt mig det här. De här onödiga, viktiga kunskaperna.
Ja, jag kan förstå att du har fyllt på det efter det, men du sökte dig väl till seriebranschen för att du hade lite serieintresse. Oh ja, alltså jag älskar ju serier. Men jag hade inte läst så mycket Bamse innan jag började skriva Bamse. Och det gjorde du när ungefär? 91 började jag skriva. Då var jag 16. För att jag visste att jag ville jobba med serier. Men inte hur. Jag satt på tåg tillsammans med en kompis på väg till ett ankistmöte. Alltså en förening som gillar Kalanka skulle ha ett sommarmöte. Och då visade han att han hade skissat upp Bamse-sidor. Han hade skrivit manus. Olof Sivebo heter han. Och då tänkte jag att det ser inte så himla märkvärdigt ut. För dessförinnan så var det här att skriva och teckna serier. Det var något mystiskt, magiskt. Jag hade ingen aning om hur man skulle göra det. För det var på 90-talet, långt innan internet. Men i och med att han hade gjort det så kände jag att det här kan jag också sätta. Så jag skrev en serie samma sommar på Vinst och förlust. Skickade till Janne Magnusson som var redaktör på den tiden. Och det var inte särskilt bra manus, kan jag säga så här efterhand. Men han såg väl någon potential i det. Att den här grabben hade väl lite koll på hur man berättade en serie, för att han hade nog läst väldigt mycket serier. Så att på den vägen är det. Och det är 31 år sedan någonting i talande stund. Ja. Ja. Men i och med att jag skulle skriva det så skaffade jag en massa Bamse-tidningar och läste dem för att plugga på, för jag ville göra ett bra jobb. Och så kom jag på att Bamse var en väldigt bra och rolig serie. Så att sen dess är jag fast. Mm. Ja, men då vet vi ungefär vad ni gör på jobbet och vi har någon sorts bild av era skilda arbetsuppgifter, men vi kan kanske gräva lite till där. Alltså, ni är båda redaktörer. Charlotta har då prefixet chef, så att du bestämmer lite mer än Jocke då. Jag har väl sista ordet på om vi är tveksamma på någonting, men för det mesta så vi lyssnar ju på varandra liksom. Nej, men om vi säger så här, synopsis. Vi läser dem var för sig, vi diskuterar dem tillsammans. Ja. Men in i. När det kommer ett manus så kommer det de skickar det till dig. Mm. Du skickar det till mig. Jag läser första redigeringen. Gör min redigering. Skriver mitt namn på den och datumet. Sen lägger jag upp det i en folder på en Dropbox. Säger till dig att nu är min redigering klar. Och så läser du det. Mm. Och du har final say. Du får ändra och stryka. Ta bort min ändring om du vill. Så att det går hela tiden fram och tillbaka mellan oss två. Ska vi säga vad Ninni heter i efternamn och vad hon har för titel? Ninni heter Ljunggren i efternamn och är projektledare men också ansvarig för grafisk form. Så att hon layoutar vissa sidor i tidningen och är liksom bildansvarig. Så hon har lite mer ansvar för hur det ser ut och ni har lite mer ansvar för innehållet. Ja, alltså riktigt så enkelt är det inte, eftersom Joakim är ju artwork-ansvarig. Mm. Men Ninni håller ju på att lära sig det också. För att just det här att granska tecknare och så, det är inte så många som klarar det. Jag klarar inte det. Jag är inte liksom jag har inte det bildseendet. Och vi har inte så många som kan hjälpa till med det. Så, men Ninni har ögat kommer att kunna detta till fullo ganska snart, tror jag. Absolut. Alltså, hon är så skärpt och ser de här små detaljerna som jag trodde att jag var bra på att se. Hon är ännu bättre. Hon är, ja. Så just nu så granskar vi en del artwork tillsammans och gör color checken tillsammans. Ja. Sen så måste vi nämna också att vi har ju i jättemånga år jobbat med Lise Jörgensen som har haft de arbetsuppgifterna som Ninni nu har tagit över helt nyligen. Så, och Lise har då gått i pension. Ja. Mm. Ja. Men Lise Jörgensen är ju absolut ett namn vi känner igen från redaktionsmytorna. Ja. Mm. Men ni är en ganska liten redaktion, det sa ni inledningsvis. Men sen så sitter det idag en massa människor som jobbar som frilansare och som sitter liksom runt om i landet och tecknar och författar. Ja. Och som ni har regelbunden kontakt med. Precis. Mm. Har ni liksom olika ingångar? Har ni olika visioner om vad Bamse ska vara? Eller åtminstone olika saker som ni efterfrågar i serien? Lite grann är det nog så. Eller, båda två har ju intention att göra så bra tidning som möjligt, så angelägen tidning som möjligt. Medan jag kanske kan vara lite mer så här ämnesinriktad, att jag kommer på vissa ämnen som, och det här vill jag att vi tar upp. Medan Joakim hela tiden utgår från den goda historien.
Men det tror jag är en väldigt bra kombination. För att då kan han stoppa mig när jag blir för pedagogisk och tråkig. och jag kan pusha honom så att vi kanske gör en serie inom ett visst ämne som blir ett bra äventyr. Mm. Så. Mm. För det är klart, alltså, jag kan vara gnällig om du säger nu ska vi göra den här pedagogiska serien. Ja. Åh nej, inte en till. Men då får man ju pressa sig själv till kanske, om du har gett mig uppdrag att skriva ett synopsis, att göra en bra story på det här som inte känns forcerad. Ja. Men som barnen ska tycka att åh, det här är roligt att läsa. Mm. Men oj, de kanske lär sig någonting också. Mm. Men det får aldrig kännas påtvingat. Mm. Ett exempel är ju till exempel att vi har senaste 2 åren har vi jobbat ganska mycket med demokrati. Och så har vi tagit fram en rad serier på det här ämnet. Allt från liksom en diktator på en annan planet till elevdemokrati i skolan, liksom, att man har elevråd. Och så nu så skulle vi ta fram ytterligare en serie om demokrati. Och då tänker man, hur ska vi göra det här så att det blir roligt en gång till? Men då var det Lise som kom på, liksom, men kan vi inte skriva om hattar och mössor? Så det blev en resa med tidsmaskinen till 1700-talet. Och det var Susanne Adolfsson som skrev den. Men då kom ju liksom idén att vi skulle göra det. Kom ju från Lise på redaktionen. Men Susanne skrev en historia. Och den måste jag faktiskt säga att det är en jättebra, spännande historia. Mm. Oavsett om man ser den som lärande eller inte. Så. Ja, för att där har vi ändå 2 sidor Bamse skola efter serien. Mm. Mm. Där man får de här köttiga fakta. Mm. Mm. Och Bamse skola, det är ett arv från Rune Andreasson-tiden. Han var noga med båda de här sakerna ni beskriver, både äventyret, den goda historien och det pedagogiska. Mm. Och samlar det ofta ihop i slutet. Alltså, jag ser framför mig en process där han samlar in lite fakta eller information till sig själv och utifrån det så skriver han en historia. Och sen den historien som han inte fick med, eller det fakta han inte fick med i berättelsen, det samlar han ihop i en pedagogisk översikt i slutet. Mm. Mm. Och det är liksom en del av det arv ni förvaltar. Jag vill också lägga till att vi ju faktiskt också jobbar med att produktutveckla. Vad betyder det? Och det betyder ju att vi funderar på, alltså, kan man göra någon ny tidning med Bamse? Kan vi göra andra saker med Bamse? Så ja, att, det. Så att, för det finns ju inte bara vanliga huvudtidningen, utan vi gör sen en ganska många år tillbaka gör vi ju en tidning som heter Bamse för de yngsta. Som kommer ut 10 gånger per år och riktar sig till lite yngre barn. Som är liksom väldigt enkla serier. Väldigt enkla serier med färre figurer och så vidare. Som liten pektidning så som man läser tillsammans med sin förälder. Och gärna så, med Brumma och Minihopp och alltså de yngre Bamsefigurerna. Ofta är de med, men det är inte bara de. Det är ofta rena Bamsehistorier också. Och bara 2 rutor på höjden istället för 3 rutor, oftast väldigt väldigt, väldigt tydliga bildlösningar. Ja, precis. Mm. Och du är ju redaktör för vi har ju lite den uppdelningen att någon gör ju slutgodkännande på tidningen. Mm. Så jag gör då slutgodkännande på huvudtidningen och Bamse för min yngsta. Joakim gör på Bamses äventyr. Ja, och det är ju till största delen en reprinttidning. Mm. Som kommer. Reprint är tidningsprosor för repris. Ja, så är det. Mm. Och till största delen är det reprint, reprismaterial. Då och då har vi kunnat göra någon längre äventyrsserie. Mm. Så det är en av dem. Det här är ett par av de spin-off-tidningar för att använda ett nysvenskt begrepp. Vi har fler, men vi behöver inte gå in på alla. Ja, det kan vi väl göra. Ska jag nämna fler? Ja, det tycker jag. Ja. Alltså, för att en del titlar kanske inte finns längre, men en period så gjorde ni också Bamse som ung. Bamses barndom. Men ja, det gör vi så att säga fortfarande. Vi nyproducerade ingen förra, vi gjorde ingen ny förra året, men den har du jobbat jättemycket med också, Joakim, Bamses barndom. Och den har kommit ut en gång om året då ju. Ungefär en gång om året tidigare. Och då är det äventyr med en ny kvartett egentligen, eller en ny gammal kvartett. Ja, det är Bamse som hänger ihop med gänget Ola Grävling, Mikkelina Räv och Annika Anka. När de går på lågstadiet. Och vilka äventyr de upplevde då. Och då får man chansen att utforska hur det var när Bamse lärde sig hantera dunderhonungen, hans första äventyr och så vidare. Och så känner han inte ens Skalman och Lille Skutt på den här tiden. Men det är ju så att han känner sig inte själv riktigt. Nej, inte det. Nej, precis. Det finns olika sådana här
engelska dramaturgiska begrepp man vill använda, coming of age. Mm. Och det här med att göra Bamses barndom, det känner vi väl igen från andra figurer, andra franchise som också, där man också har utforskat vad hände innan. Precis. Helst så ska varje sån serie ha med en nyckelscen som säger någonting om Bamse. Till exempel när han fick lära sig vad som är rätt och fel. Är det fler spin-off-tidningar som ni gör eller har gjort? Vi har också en titel som heter Bamse kul att lära. Och det var Lise Jörgensen som väldigt mycket jobbade med att starta upp den och projektleda den tidningen. Och den kan man säga att den första åren så samarbetade Lise väldigt mycket med olika pedagoger på den. Så de gav henne input till om man pratar om det här ämnet i skolan eller förskolan, vad lär man ut då? Till exempel alfabetet, eller matematik, eller geometri, eller djur i skogen. Så. Och sen gjorde Lise Bamsepyssel av det. Och någon av författarna skrev en Bamse-serie också. Så det är en kort serie och sen så är det pysselsidor i den på det ämnet. Och den har vi faktiskt, nu sista året har vi tagit fram en del nya nummer på den. Och då har det ju bland annat då varit programmering och... Och vad har vi mer gjort på sistone? Nu står det lite still här. Sant eller falskt gjorde vi. Mm. Just det. Ja. Så vi fortsätter att ta fram nya sådana. Vi ska göra ett roligt nummer till nästa år. Och då är det Ninni som handlar om den. Nu ska vi säga mystiska platser, märkliga platser. Mm. Sådär, det blir spännande. Så det, och dessutom så finns det ju Bamseböcker som du har skrivit ett antal, Joakim. Det stämmer. Jag tror vi gjorde 13 stycken på redaktionen, så har det tillkommit några därefter. Mm. Så det finns mycket Bamse för den som vill. Och ni har sett till att man kan börja läsa Bamse redan i spädbarnsåldern i princip. Ja. Och så har vi Bamsebiblioteket också, som kommer nu väldigt många år, som är hardcoverböcker som samlar alla Bamse-tidningar som faksimiler från 1973 fram till 2002, tror jag. Mm. Det är ett halvår i varje, eller är det ett år? Precis, ett halvår i varje. Mm. Plus en massa bonusmaterial i form av artiklar och kuriosa. Och där har jag fått utlopp för mitt serienörderi genom att dels gräva i Ekmans arkiv och hitta gamla grejer. Och dels så fick jag access till familjen Andreassons arkiv. Så i de här böckerna finns ju en massa bonusmaterial, opublicerade runeserier, skisser och sånt där. Så för den som gillar seriehistoria Bamse så kan man införskaffa de böckerna. Ja, precis. Och det här innebär ju att man kan även som vuxen faktiskt ha utbyte, lite extra utbyte. Mm. För jag tänker mig att det materialet är ju främst för oss som är lite äldre och lite nördigare. Mm. Men då kan man ju då liksom ha med sig Bamse en väldigt lång del av sitt liv. Alltså jag har ju själv, jag började som Bamseläsare som barn och sen så långt senare fick jag barn. Mm. Och däremellan hade jag småsyskon, så att jag kunde liksom dra ut ganska länge på min första Bamseperiod och sen så räknar jag väl med att få barnbarn i sinom tid. Så att jag tänker att han ska gå och jämte mig större delen av min tillvaro. Nåväl, då vet vi vad ni gör på jobbet. Mm. Jag hade ju en plan att jag skulle börja det här samtalet med att gratulera. I oktober 2022, vid Svenska tidskriftsgalan, så fick tidningen Bamse Sveriges tidskrift och stora pris. Ganska tjusigt pris som tidigare gått till Amelia Damo, fotbollstidningen Offside, Kamratposten, gatutidningen Situation Stockholm med mera. Ett av de tunga svenska publicistpriserna. Hur löd motiveringen? Ah, nu har jag inte hela motiveringen här. Jag trodde att du hade tatuerat in den. Nej, men vi fick ju priset för att Bamse står på barnens sida och sprider goda värderingar samtidigt som berättelserna underhåller. Och att vi har gjort det här liksom under så många år. Att Bamse, liksom Bamse-tidningens roll under 50 års tid. Så det här är ju ett pris till Bamses skapare Rune och alla andra som har arbetat i hans anda med tidningen. Vad betyder ett sånt pris för er som jobbar med tidningen? Det är ju absolut ett erkännande. Vi blir ju jättestolta, såklart. Det,
det ger ju energi såklart att, att tidningen blir uppmärksam på det sättet. Och ibland glömmer man kanske bort hur stor tidningen är, att den faktiskt läses av över 200 000 barn var tredje vecka. Och det är också ett erkännande av andra i branschen, att man blir sedd också. Vi sitter ju på vårt kontor, vi gör vår tidning i vår avskildhet, enskildhet. Ja. Men att plötsligt, oj, någon har sett det vi gör, det är jättekul. Ja, absolut. Vi har flera gånger liksom här nämnt Rune Andreasson, vi har nämnt det han en gång skapade och det som ni då är satt att förvalta, en sorts arv. Mm. Och det här arvet kan man väl säga dels består av en värld och ett antal figurer och dels av en anda, en attityd. Mm. Rune Andreasson var inte bara en produktiv serieskapare, han var ju också en man med principer och ståndpunkter och åsikter. Både om vad en tidning ska fyllas med och hur världen ser ut utanför tidningens sidor. Mm. Hur förhåller man sig till detta? Det är en stor fråga. Men sitter Rune på era axlar? Absolut så gör han ju det. Men jag ser det ju som en stor skillnad i att Rune gjorde ju, det var ju hans tidning. Han kunde ju mer använda tidningen som ett språkrör exakt för sina egna åsikter. Det kan ju inte vi riktigt göra som gör tidningen på uppdrag av Bamseförlaget som äger Bamse och vår arbetsplats Storyhouse Egmont. Så att vi har ju tolkat Runes anda som att Bamse är humanist. Han står för allas lika värde och det är jätteviktigt att det genomsyrar allting som Bamse gör. Och att Bamse ska vara äventyrligt och roligt för barn. Men hur Rune berättar Bamse, språket, de språkliga vändningarna, de försöker jag ha i bakhuvudet när man korrigerar manus, när man går igenom, man ska försöka redigera någonting. Att, hur pratar Bamse egentligen? Och då kan man ju bara gå tillbaka till Runes serie, för att det var ju han som skapade Bamse. Mm. Hur pratar Bamse? Han säger till exempel, inte mycket gott. Det är mer skal, man skulle jag säga. Nej, just det. Fast om vi säger rent Bamsespråk generellt så är det ett jättebra exempel på hur att man inte säger att någonting är dåligt, utan det är inte mycket bra. Mm. Ja, just det. Lite ironiskt färgat. Mm. Eller? Mm. För är språket... Alltså Skalman kan ju ibland liksom brista ut i långa tirader med massa liksom, ibland korrekt och ibland liksom hitta på vetenskapsprosa. Vad utmärker annars figurernas sätt att prata på? Ja, den som utmärker sig mest är ju kanske Brumma, som inte pratar i fullständiga meningar. Mm. Tvåordsmeningar. Två korta satser. Så. Och om sig själv i tredje person. Mm. Brumma snäll. Mm. Ja. Men framförallt, generellt sett, så språket i Bamse ska vara kort, men kärnfullt. Mm. Det ska inte vara med en massa onödigt snack bara för att fylla ut en pratbubbla. Och det är också något som vi på redaktion får jobba med när författarna blir lite pratiga. Så vi har väl typ guider för hur många ord man kan få klämma in som max i en ruta. Mm. Om det är 159 tecken eller något sånt där. På ett ungefär. 159 ungefär. Ja, för det motsvarar ungefär en tredjedel av en ruta. Om man ser att varje sida upptäcker sex lika stora rutor. Annars så blir det för mycket för matigt. Och barnen som ska läsa det här, de är inte så gamla. De ska orka med och tycka att det är roligt. Det ska inte finnas det läsmotståndet. Visst, om ska man förklara någonting, då kan det få bli en lång harang. Liksom. Men Bamse och Skutt, de ska vara korta. Och så ska man använda seriemediet. Bilderna ska ju berätta en stor del av berättelsen. Så att man behöver inte beskriva det som är i bilderna. Nej. Nej. Mm. Mm. Nu nämnde ordet humanist där innan, Charlotte, att det är så ni liksom tolkar och har liksom valt att ta Bamse-figuren vidare. För om man tittar på Runes Bamse-serie så hittar man ju en massa liksom inlägg i dåtidens, ibland liksom dagsaktuella debatter, ibland mer liksom allmänna debatter. Men han propagerar tydligt mot valjakt, mot djurplågeri, inte minst mot godisätning.
Han hade ju många synpunkter på sötsaker. Och vi förstår också när vi läser de gamla serierna att han ogillar rika figurer som skoningslöst skor sig på andra. Och på hans ledare och insändarsida så kunde han ju uttala sig om allt möjligt. Vid något tillfälle, Joakim, det här måste du minnas, så uttalar han sig påfallande positivt om det kommunistiska Kina. Mm. Vilket nummer är det? 80... Någon gång 84 borde det vara. 82, 84 någonting. Och det kan vi ju lägga åt sidan, för det kan vi kanske säga som ett litet snedsteg i tankearbetet. Men främst så skriver han ju om som en sorts ämnen som ligger liksom lite närmare barns vardag. Och även det kan ju vara liksom ibland av politisk art. Alltså min fråga är väl egentligen, hur politisk ska Bamse-tidningen vara? Inte alls, skulle jag säga. Inte idag. Är inte det att förfuska Runes arv? Nej. Alltså, Bamse sig, som Charlotta sa förut, han är humanist. Ja, är inte det politik? Och de värderingarna som Bamse står för, att vara snäll mot andra, visst man kan säga att det är politik, men det är mer sunt förnuft, folkvett, uppför dig. Mm. Lite så. Det kan man säga, men är inte det politik då? Jo, fast det behöver inte kopplas till någon speciell politisk färg så som Rune gjorde. Nej, alltså i grunden handlar det om att vara god. Mm. Snäll mot andra, snäll mot naturen. Mm. Men vad det säger är lite grann att just kapitalismkritiken har tonats ner med tiden. Krösus Haak är inte riktigt den figur nu som han var på 70-talet. Jo, men alltså, han är ju grym fortfarande, så jäkla elak. Liksom. Men det beror på att han utnyttjar andra människor för sin egen vinnings skull. Han kör över dem. Okej, han kanske har rätt i vissa fall. Men man behöver inte bete sig som en sork för det. Och det var väldigt fördomsfullt mot alla sorkar. Det ber jag om ursäkt för. Ja, nämligen till alla våra sorklyssnare där ute. Alltså på Runes tid så hände det ju absolut att de vuxna läsarna blev upprörda. Händer det fortfarande? Absolut. Mm. Vad är det de upprörs över då? Vad finns det för exempel? Det kan vara om saker är för läskigt i tidningen. Mm. Det kan vara, ja men faktiskt om det är någonting i tidningen som man inte tycker är rätt. Det kan ju vara att vi visar samkönade par. Eller att vi, ja vad kan vi mer ha gjort som folk blir upprörda över? Det mesta kan folk bli upprörda över. Ja, man kan bli upprörd över nästan vad som helst. Ja. Ibland kan det vara så att vi tänker, ja det här kanske kan reta någon. Så här. Och sen är det någonting helt annat i den tidningen som någon blir upprörd över. Ja, precis. Men det är ju det där gamla uttrycket. Ja. Fritiof Nilsson Piraten sa att skriver man om en synål så är det alltid någon enig jävel som tar åt sig. Mm. Alltså det finns ju alltid enskilda personer. Ja, men jag tänker det måste finnas exempel på när ni ändå fått en handfull mejl och brev från föräldrar. Ja. Saker förändras också över tiden. Jag tänker på den här serien där Suddan, en liten kaninflicka, introduceras. Hon blir bortlämnad i en... av sin mamma. För vi vet inget om mamman. Hon kanske inte kan ta hand om barnet. Vi har ingen aning. Flickan hittas av två kaninpojkar. Som flyttar ihop och tar hand om henne. När det gick första gången så blev en liten klick människor upprörda över att det var två killar i Bamse som flyttade ihop. Mm. Andra gången serien gick. Då hörde du inte knyst om det. Men däremot så var det mer respons på hur vi skötte adoptionsfrågan. Mm. Så det är olika saker som diskuteras i samhället och som folk reagerar på såklart. Mm. Mm. Och Suddan är en av de figurer som ni har varit med att introducera. Mm. Alltså efter runetiden så att säga. Mm. För att Suddan adopteras då av Lille Skuts bror Happ, va? Mm. Och Happ finns faktiskt redan i Runes serie, även om vi inte får så mycket konturer av honom kanske. Och Happs man Sixten, eller Lille Sixten. Lille Sixten. Ja. Mm. Vem skapar honom? Är det liksom ett verk? Nu ska vi se, jag minns inte exakt. Vem var det, Susanne Adolfsson?
Jag vet inte, det är rätt många år sedan som han var med. Heter det inte så här, Happ blir husvill eller någonting sånt heter serien. Vilken nämna är det, Jocke? jag är bättre på redaktionen när jag bara kan blunda och så känner jag på tidningarna vilken årgång det är. Och sitta här i en poddinspelning gör det mycket svårare, för jag kommer inte ihåg vilket nummer det är. Men jag vet hur tidningen ser ut, i vilket sammanhang. Och vi har den här hyllan med alla tidningar. Då kan man gå fram och bara plocka ut. Jag skulle gissa så här 2006 eller något sånt. Ja, men det är lite senare. Som det är så att säga i modern tid. Ja, precis. Och i den serien så flyttar de ihop helt enkelt. Det är liksom, de möts och flyttar ihop i den serien. För den mest kända och ikoniska figur som har etablerats efter Rune-perioden, det är väl Reinar Träv? Ja, precis. Det måste det vara. Ni säger inte emot mig där? Nej. Sommaren 2005 hittade vi på honom. Ja. Vi hade ett sommarmöte hemma hos Lisbeth Vrenby. Det måste ha varit vårmöte. Lisbeth Vrenby var alltså chefredaktör runt vid 2005. Då satt jag, hon, Lisa Jörgensen och Mårten Melin vid ett bord i hennes trädgård och spånade fram en ny figur. För jag hade ju känt att vi behövde någon som var liksom riktigt elak, som skulle behålla sin karaktär och fortsätta vara elak. Till skillnad från vargen då? Till skillnad från vargen. Knock och Smock var lite korkade, fortfarande elaka, det dumma. Vargkusin hade bara blivit töntiga. Från att ha varit riktiga skurkar för. Och sjörövarna har kanske heller aldrig varit så väldigt farliga. De är också lite korkade liksom. Ja, i synnerhet alltså att stollen överhuvudtaget finns där och är en riktig tosing. Det gör väl att de aldrig blir så hotfulla. Ja. Och då finns ju den här Reinar, franska folksagorna, den smarta räven. Om man skulle kunna göra någonting med en sån figur. Så vi satt och spånade fram hans karaktär. Och lite hans utseende och sånt. Och så fick Lars Bellsten, en tecknare som jobbat med Bamse jättelänge, våra idéer och tankar och gjorde figurskisser som vi gav feedback på. Och, så han är väldigt mycket en kollektiv skapelse. Som ändå bottnas i att vi verkligen behövde honom. Mm. Och jag har aldrig varit med om att en ny figur fått en sån respons från läsarna. Alltså kidsen skickade in fanteckningar, bilder på Reinar. Och då känner jag att det här funkar. Mm. Han flöt in, kom in i Bamse-universet på så naturligt sätt. Mm. Och vad skiljer då Reinar från de andra skurkarna? De andra återkommande skurkarna? Det är ju han och Krösus som aldrig kommer att bli snälla, kan man säga. Ja. Och Krösus, han representerar liksom någon sorts högre makt. Och så här, Reinar är en ensam, ensam man. Alltså han är, det är ju en sån här klassisk stereotyp, alltså det kriminella geniet. Ja. Alltså, han är professor Moriarty hos Sherlock Holmes till exempel. Precis. Mm. Eller Charles Ingvar Jönsson i Jönssonligan om man så vill. Och Joakim, du ser så nöjd ut när... Ja, alltså, Moriarty, vi gjorde en hyllningsserie till Sherlock Holmes- Reinars sista äventyr. Ja, där han trillar ner i ett vattenfall. Ja, precis. Precis så som Sherlock. Skalman och Reinar trillar ner i ett vattenfall. Man tror att Reinar omkommit. Fast det har han ju inte. För ondskan kommer alltid tillbaka. Precis. Det här är ju sak att lära kidsen. Vi ville skapa lite spänning. Han hade varit med rätt så mycket i tidningen ett tag. Kanske lite för mycket. Så tänkte vi att nu måste vi få bort honom ett tag. Hur ska vi göra det? Men sen kommer han tillbaka rätt så snabbt ändå. För vi tänkte att vara borta ett år från en tidning. Ja. Kanske lite för långt för de yngsta läsarna. Mm. Och kanske lite ledsamt att han skulle vara död. För att han hade ändå haft en liten fling med Mickelina Räv. För det är hans enda svaghet. Att han är väldigt, väldigt förtjust i henne. Och hon tycker väl väldigt bra om honom också. Men samtidigt är ju han kriminell. Mm. Och hon är med i Bamses gäng. Så det gifte sig inte helt och hållet där. Nej, men det känns också som en klassiskt dramaturgiskt grepp ju. Mm.
Både det att skurken har en svaghet och att svagheten finns på den goda sidan. Mm. Och då blir det någon sorts kamp. Är det hon eller han som ska närma sig den andra sidan? Mm. Precis. Och sådär. Och jag förstår ju att det här är liksom ett gyllene upplägg för spänning. Men är det Rune? Det var en bra fråga. Jag vet att jag för länge sedan läste någon artikel eller någon liksom kultursides text där någon tyckte att Reinhardt var ett exempel på att ni hade liksom lämnat Rune-idealen i och med att Reinhardt är obotlig. Mm. Alltså, vad Rune sa, och i synnerhet med varje figuren, det är ju att alla kan ändras. Mm. Förutom Krösus och Sork. Ja, precis. Att, och då är väl Krösus på något vis, han är väl en symbol för den giriga ondskan på något vis. Men absolut, han är ju också en konstant. Men han är ju också liksom omänsklig på ett annat sätt, kanske. Ja, alltså, Reinhardt, han är ju... Han listar in sig hos damerna. Han framstår som den eleganta. Han är verkligen gentlemannatjuven. Och samtidigt, så det enda han vill, det är att få respekt och... Visa sig smart. Han drar sig inte för att utnyttja andra. Och ordna kaos. Alltså han är väl som en... Han vill väl ställa till det. Ja, och framförallt för Bamse vill han ju ställa till det. Han tycker ju väldigt illa om Bamse. Han vill ställa till det och sen få äran för det. Ja, precis. Sen kan han ju stjäla saker och lämna tillbaka dem. För det viktiga för honom är bara att visa att han kan. Han är så otroligt smart. Smartare än alla andra. Och då spelar liksom Dan Stahl inget roll.